Jag vill säga till Sveriges kvinnor och män. Jag är inte omedveten om att en del av er har genomgått stora vedermödor. En del av er män kommer direkt från vårdnadstvister där ni har förlorat era barn på grund av matriarkala lagar och attityder. En del av er kvinnor kommer direkt från våldtäktens förnedring. En del av er män kommer från arbetsplatser där ni har blivit stoppade på grund av ert kön. För att den politiska korrektheten säger att det ska vara en kvinna. Och en del av er kvinnor kommer från det dystra läsandet av beskedet från Högskoleverket att ni har nekats en högskoleplats därför att någon man har kvoterats in istället trots att han har sämre betyg. Ni är lidandets veteraner och jag vill be er, fortsätt er kamp med vissheten om att oförtjänt lidande belönar sig i längden. Åk tillbaka till Staffanstorp. Åk tillbaka till Segemölla. Åk tillbaka till Svedala. I vetskap om att på något sätt kan och ska situationen förbättras. Vandra inte i hopplöshetens dal. Jag säger till er idag, mina vänner, att även om vi kan förvänta oss motgångar idag och imorgon så har jag ändå en dröm. Den drömmen är djupt rotad i det svenska folkhemmets dröm. Jag har en dröm att en dag kommer den här nationen att stå upp och inse den fulla betydelsen av människors lika värde. Jag har en dröm att på slätterna i Skåne kommer man och kvinna att kunna sitta tillsammans vid den sanna jämställdhetens bord. Och kanske fira Mårten Gås tillsammans. Jag har en dröm att en dag kommer våldtagande män att inse det orättfärdiga i sitt handlande. Jag har en dröm att till och med socialtjänsten, en plats dallrande av genusorättvisans hetta, kommer att förvandlas till en oas av rättvisa och respekt. Jag har en dröm att mina kommande, förhoppningsvis kommande pojkar och flickor till barnbarn en dag kan gå till dagis och leva ut sina inre behov utan att utsättas för mystiska genusteorier från en genusteoretisk dagispersonal. Och jag har en dröm om att jämställdheten en dag ska segra och då gå åt två håll, inte åt ett. Tack för uppmärksamheten.